Varmt välkomna till Makroveckan, som vanligt med Claes Måhlén. Vi river igång direkt med förra veckans godbitar, inköpschefsindex för industrin. Ja, första veckan i april innebär ju bland annat inköpschefsindex och lite blandad kompott kan vi säga. Det fortsätter att se illa ut för euroområdet, framförallt för Tyskland. Det visste vi ju eftersom vi hade fått preliminära siffror. Lite bättre i Sverige och fortsatt okej, får vi säga, när det gäller amerikansk data inom industrin. Mm. Ska vi säga någonting om varför det vände upp i Sverige? Det är ju ändå en glädjande... Ja, alltså, man ser ju effekten här på att Europa viker ner, men vi ska komma ihåg att kronan är någonting som bör hjälpa svenska exportbolag. Den är ju fortsatt svag, så att man kan ana lite kroneffekter här kanske. Mm. Bra, då bläddrar vi vidare. Inköpschefsindex. Både Kina och Tyskland har vi med här. Ja, så det, den största positiva överraskningen förra veckan när det gäller industridata, det var från Kina, där vi såg att både den officiella serien och den privata serien vände upp mer än förväntat. Alltså en ganska tydlig vändning här. Och tittar vi historiskt, så till att börja med kan vi konstatera att det här är rätt skakig data. Det är inte alltid som den har någon tydlig riktning, utan den wobblar omkring 50, ska vi säga, nästan hela tiden. Men inte desto mindre, den här formationen ser ju ganska likartad ut mellan Kina och Tyskland, och det finns ju en ganska intim koppling mellan de två. Tyskland är ganska Kina-beroende, både direkt och indirekt, men inte minst bilindustrin är allt mer påverkad av vad som händer i Kina. Så att den här vändningen, den vill vi också ska materialiseras i Tyskland, men det hänger mycket ihop med vad som händer inom bilindustrin. Vi återkommer till det alldeles strax. I alla fall potentiellt goda nyheter för Tyskland då. Om vi tittar vidare på kinesiska räntor, verkar ha varit bidragande faktor här. Ja, alltså det som vi letar efter, eller som alla letar efter, det är egentligen vad händer med kinesisk policy och hur mycket kommer den driva utvecklingen framåt. Och då kan vi notera att historiskt så har just någon typ av ränta från Kina varit en bra ledande indikator för global industricykel, och den i vanlig ordning då är representerad av global PMI, alltså inköpschefsindex för industrin. Och då kan vi se här, den orangea är ju alltså då en kinesisk treårsränta. När den faller så innebär det att den går upp här i grafen, och då har vi sen sett hur det här har satt sig i global industri, och det hänger ihop med att Kina är en gigant på, inte minst som ekonomi såklart, men inte minst inom industrin, och i allt större utsträckning inte bara när det gäller investeringsvaror och infrastruktur, utan också från konsumenterna, där vi återigen är mycket nära bilindustrin. Kinesiska konsumenter är en kraft att räkna med. Och då har vi sett den här vändningen på slutet. Det bör materialiseras lite, någon typ av rekyl åtminstone för global PMI. Och det har ju också prisats delvis, kan vi säga, av börsen. Här ser vi då svenska verkstadsbolag, och de uttrycks här i dollar, så det är inte svenska kurser utan det är dollarkurser, för att den här visar hur väl de här samvarierar. Så den här vändningen vi haft under första kvartalet och in i april när det gäller svenska verkstadsbolag och för övrigt också industribolag globalt också, har ju gått väldigt starkt. Så ser vi att det förutsätter lite grann, kan vi säga, att vi får den här vändningen som vi delvis i alla fall bör få. Men det är viktigt också att säga att det här har redan börsen tagit till sig. Så vi har kinesiskt bränsle på många håll i världsekonomin, men vi väntar fortfarande på bevis på att sambandet håller. Så är det absolut. Då bläddrar vi vidare med den slutsatsen. Svensk bilförsäljning har vi här. Ja, vi fick data för mars förra veckan. Det viktiga är att komma ihåg att det finns flera krafter här som driver bilförsäljningen. Det ena är att vi har en ganska mogen bilpark, en ganska uppdaterad bilpark ska jag säga, i många områden, vilket ju generellt innebär då att det är svårt för bilförsäljningen att växa i samma takt. Men sen har vi nya regler både på produktionssidan och på efterfrågesidan. Eller här ser vi ju skatteeffekter i Sverige. Här är bonus-malus som drev upp försäljningen i juni, ner försäljningen i juli, och sen har vi haft en liten rekyl, men liksom ganska sidledes här på slutet. Så att, vad är den underliggande efterfrågan? Fortfarande svårt att säga, kan vi, utifrån den här bilden. Vi ligger ju lägre än vi gjorde inför de här reglerna, men vad som kommer hända framöver är svårt att säga. Alltså, det är svårare än vanligt, kan man säga, att dekomponera den här efterfrågan i vad som är den traditionella ledande indikatorn. För just när bilförsäljningen viker brukar det också signalera om svagare efterfrågan generellt från hushållssektorn. Vi har en till bilförsäljningsgraf. Här ser vi Kina, USA och EU. Ja, och här ser vi då på nivå. Det är alltså miljoner bilar som säljs per år. Och då kan vi notera att Kina har ju faktiskt gått om sen några år tillbaka förvisso då, som den största
största försäljningsområdet, och det gäller ju också mycket Kina producerat förvisso. Men här ser vi hur det viker ner i Kina, det viker ner också i Europa, och det är ju delvis rimligt att tänka sig att det här är underliggande efterfrågan som viker, men vi har de här tillfälligheterna. Även i Kina är det skatteeffekter delvis som gör att vi vet inte riktigt hur snabbt det här ska gå. Men de här krediterna, den här återhämtningen i Kina, vågar man hoppas på en uppsving även där? Precis, så här ska vi ju tänka oss att det studsar lite grann, och i så fall ska det också komma tyska producenter till del i viss utsträckning. Ja, det får vi hoppas att det gör också. Vi fick en välkommen återhämtning på amerikansk jobbstatistik i fredags. Mm. Absolut, och här har vi gjort det lite svårt för våra tittare, men den blå stapeln här, det är utfall, och den orangea är förväntningar, och det ser man ju nästan om man tittar på den här bilden. Förväntningarna ligger generellt sett betydligt mer stabilt än utfallen. Vi hade ju den svaga siffran i februari som bara precis var över nollan, reviderades upp lite grann, men lite mer rekyl då, om en måttlig sådan utifrån förväntningarna åtminstone i fredags. Men då är vi tillbaka till de här knappa 200 000 tillväxt i sysselsättningen per månad. Och vi kan ändå ana någon typ av avmattning, men det är fortfarande en jobbtillväxt som är över trend. Så att det är ingen signal om att det är något akut problem på amerikanska arbetsmarknaden. Men fortfarande för tidigt för att säga om den här 33 000 avvaktningen var tillfällig. Eller... Ja, precis. Det är inte ovanligt att man får den där typen av utfall då och då. Det här är ganska volatil data, trots allt, när vi tittar på månadsdata på sysselsättningen. Mm. Intressant att följa. Lönerna tittar man ju på mycket. De kommer väl kanske i nästa bild. Om vi blickar framåt så har vi... Lite fokus här på både Fed och ECB. ECB har räntebesked på torsdag och Fed har protokoll under veckan. Och vi ska också titta lite grann på inflationssiffror. Så att det är inte riktigt lika tung vecka den här andra veckan i månaden, men vi har ju svensk inflation, även amerikansk, dit. Jag tror det är nästa som är just amerikanska. För precis som säger Gabriel, vi hade lönetillväxtsiffran också i fredags. Den var lite svagare än förväntat. Kom ihåg nu att det här är månadsdata. Det är lite, wobblar lite. Det går inte att dra slutsatser alltid ifrån utfallen. Men vi har den här liten avmattning i lönetillväxten. Inte desto mindre kan vi notera att det är ännu tydligare avmattning i inflationen. Så att utifrån det här sambandet kan man ju tycka, borde inte inflationen dra sig lite uppåt? Men det man inte får glömma är en pusselbit här, det är vad som händer på produktivitetssidan. Om arbetstagarna är mer produktiva, ja, då kommer lönetillväxt inte driva inflation i samma utsträckning. Det trycker inte upp kostnader på samma sätt. Och det är faktiskt det som har hänt här lite grann på slutet. Så att det är inte nödvändigtvis så att det här kommer leda till stigande inflation. Det här är ju en viktig pusselbit för Fed. Trump har varit ute nu återigen, alltså presidenten, och sagt att inflationen är ju låg. Ni behöver inte ha räntan här uppe. Ni kan sänka räntan, för det finns inget inflationstryck. Och nu får han ju rätt. Och nu, så precis, än så länge så ser det ju faktiskt ut så. Så de här siffrorna kommer inte bli... Alltså, även om man kan tycka att det inte spelar så stor roll just nu när det är mycket konjunkturfokus vad som händer med inflationen. Men just trycket på Fed att sänka räntan ökar om inflationen utvecklas svagare än förväntat. Mm. Hårt tryck på Fed. Vi kan väl nämna att ett par nya Fed-ledamöter har vädrats också. Om Trump dels kritiserar Fed och också nominerar egna ledamöter, så kan man väl vänta sig lojalister som kanske inte vill höja. Det framstår ju som det. Trump har uttryckt lite missnöje med just Powell, som ju Trump själv nominerade, att han inte har levererat det som Trump lite naivt kanske hoppades. Så här ser det ut när det gäller prissättningen av Fed under loppet av året. Vi är inte riktigt på de här bottennivåerna vi var för några veckor sedan, när man började ana att Fed skulle svänga om väldigt snabbt. Riktigt så mycket ser det inte ut just nu, men det är nästan en räntesänkning fortfarande prissatt fram till slutet på 2019. Svårt att vara missnöjd med det om man är president. Ja, men de signaler som kommer från ledamöter i Fed, de som sitter där just nu, de säger ju att det är ganska osannolikt med en räntesänkning i närtid, i alla fall om deras prognoser stämmer. Mm. Om vi tittar på ECB då, där är också prissättningen låg. Ja, det är det ju, och det här är ju ett annat perspektiv. Nu tittar vi på slutet av 2020, för det är inget prissatt, och det är ju då inte räntesänkningar som prissätter i Europa, utan det är ju fortfarande, ja, kurvan lutar ju lite uppåt, det vill säga om någonting, tänker man sig att någon gång kommer en räntehöjning. Det är ju ingen som spekulerar i sänkningar från ECB än så länge. Nu har man ju levererat väldigt mycket från ECBs sida. Man har skjutit på räntehöjningar, man har planerar för nya faciliteter till banker, det här som kallas TLTRO, och där väntar vi på detaljer när det gäller det programmet, sannolikt inte den här veckan. Det som spekuleras kring lite grann efter lite kommentarer från Draghi, det är den här negativa räntan som vi har, det är alltså den orangea strecket här.
det drabbar banker i Europa. Banker generellt sett vill ha lite högre räntor. Och då har det luftats lite tankar om man skulle kunna göra någonting med den här, inte nödvändigtvis med den räntan, men att ha en tudelad ränta för att hjälpa banker. Sen är ju andra ledamöter inom ECB som har skjutit ner det här. Så det blir intressant att höra om, det har, om den diskussionen har förts framåt. Men tillbaka till den här bilden kan man säga att det är väldigt lite prisat även till slutet av 2020. Mm. Så i princip kan man säga att den bilden som vi står för, nämligen att ECB kommer inte höja räntan den här cykeln, den är ganska prissatt i marknaden. Ingen räntehöjning, men man letar efter nya verktyg i verktygslådan på något sätt. Det kan mycket väl bli så att det kommer tillbaka att ECB behöver göra mer, och då kanske just QE ligger närmare till hands, alltså ytterligare köpa obligationer i någon form snarare än att sänka räntan. Mm. Intressant. Sverige, får vi inflationssiffror, blir det en ny besvikelse för Riksbanken även? Ja, vi tror snarare att det gapet mot Riksbankens bana är ganska intakt. Det är faktiskt väldigt stor samsyn kring siffrorna nu i veckan. Det är ingen stor dramatik egentligen, men mars har inneburit ganska mycket överraskningar historiskt. Mycket handlar om det här med var infaller påsken, om den delvis infaller i mars eller april. Det påverkar faktiskt priser, inte minst för resor, i ganska stor utsträckning. Så det finns alltid potential för överraskningar. Men det som man ser här då, det är fortfarande ett gap mot Riksbankens senaste prognos. Men det här rör ju framför allt till de tidigare månaderna, inte minst januari. Så att det är egentligen inte någon ny överraskning som vi ser i korten inför den här siffran. Och det gäller ju också för rensat för energipriser. Men faktum kvarstår att inflationen lär ligga kvar under Riksbankens prognos under loppet av hela året. Mm, tre duvaktiga centralbanker alltså. Tack så mycket, och tack ni som tittat. Hej då.